Och där släpper startbilen i vägfältet invändigt ett pandemotör. Längre ut i banan kommer 3 Digital Link. Däremellan finns 2 Tim och K. Det blir 2 Tim och K till ledningen utvändigt 3 Digital Link. Paret bakom ett pandemotör. 4 Raja Mirchi. 2 Tim och K har befälet här i utgången av den första svängen. Utvändigt finns 3 Digital Link. Invändigt läge för ett pandemotör. Utvändigt som tvåa ser vi 4 Raja Mirchi. 3 Rinner, 5 Delicious, 3 Dytter för 6 Maven, avslutar gör 7 Pass Gilles, 8 Revendamor. 500 meter har vi på 1.09,7. Ledande 2 Tim och K, han ska ut på slutrundan. 3 Digital Link finns på utsidan, invändigt läge för 1 Pandemotör, 5 Delicious. Bakom Ramishi har vi 6 Maven, invändigt avslutar duon 7 Pass Gilles, 8 Revendamor. Ekipagen har 800 meter till mål, 2 Tim och K anför, håller en halv längd till utvändige 3 Digital Link. Där finns på innen ett pandemotör, utanpå den finns 4 Raja Mirchi. Vi kommer alldeles strax upp till passeringen för 1000 meter med 2 Tim och K i täten. 1000 meter på 1.10,7. 2 Tim och K, 3 Digital Link på utsidan, 4 Raja Mirchi provar via tredje. Utan lucka och fritt spelrum, ett pandemotör, biter i spåren, provar även 6 Maven. Men det är fortsatt 2 Tim och K som håller en dryg längd till utvändige 3 Digital Link. Fortsatt gott gående så biter det banan 4 Raja Mirchi som nu galopperar. Luckan finns för ett pandemotör. 2 Tim och K, ett pandemotör är dryga längden bakom. 2 Tim och K för ett pandemotör. 2 Tim och K kommer att närmare ett pandemotör. Månne gör han även invändigt. Där har vi Tim och K! Diskvalificerade nummer 3 Digital Ink, Johnny Takter, och nummer 4 Raja Mirchi, Lufti Kolgjini,